Vad skulle du göra om en fara hotade dig och ditt barn? Slåss, fly eller frysa av skräck? Så hur reagerar egentligen föräldrar vid hot? Forskare tror att när man blir förälder agerar man annorlunda när man blir rädd. Hejsan, hej Andreas. Hej Björn. I just den här studien så tittar vi på hur föräldrar reagerar på en hotfull situation när deras barn finns i närheten jämfört när de inte har sitt barn i närheten. Rädsla är en nödvändig funktion. Utan rädsla så hade vi ju inte överlevt länge i den miljön som vi befinner oss i. Okej, välkomna in till vårt labb här. I det här labbet så testar vi 85 stycken deltagare. Det är föräldrar tillsammans med deras barn. Så i virtual reality så kommer en angripare och springer mot föräldern och barnet. Och då kan föräldern bestämma om den vill försvara båda två eller om den springer därifrån eller om den vill stå still och göra ingenting. Så det som händer i kroppen när vi blir rädda, det initieras i en del som är djupt liggande i våra hjärnor, bland annat amygdala. Och den ser till att vi blir mer uppmärksamma på omgivningen. Vad är det som är hotfullt och hur ska vi kunna komma ur situationen? Och samtidigt så aktiveras resten av kroppen. Blod fyller våra muskler till exempel. Så att vi blir beredda på att antingen kämpa eller fly ifrån situationen. Ska vi vara här inne idag i Emotion Lab? På dig, Fille, kommer vi sätta på din högra arm en liten chockelektrod. Och sen kommer vi också lägga på lite saker på era händer som mäter era fysiska respons. Elchockerna förstärker obehaget och ökar chansen att pappans defensiva system triggas. Att han blir rädd och flyr, slår tillbaka eller fryser till is. Det är natt, ert tält är uppsatt och ni vill gå och lägga er. Men när ni håller på att göra er redo för natten hör ni ett ljud utanför och bestämmer er för att kolla vad det är. Ni kliver ur tältet och märker att det finns någon annan där ute. Vill ni säga några sista ord till varandra innan vi sätter igång? Spring inte iväg, snälla. Folk gillar ju skräckfilm och berg- och dalbanor och annat av olika anledningar. Framförallt för att man upplever den här kroppsliga aktiveringen som ganska behaglig så länge man vet om att man befinner sig i säkerhet. Och den andra förklaringen har förmodligen att göra med att man simulerar den här situationen och på det sättet övar sig själv inför framtida möjliga farliga situationer. Jag ser dimman bakom träden. Träden ser läskiga ut, för jag vet inte om de kommer att attackera mig eller jag har ingen aning om vad det är som kommer att jaga mig. Även fast jag vet att vi inte får prata, jag vill på något sätt kommunicera till Mio att bara se var är han okej? Okay? Baserat på tidiga studier så har man kunnat se att en råtthona reagerar på ett helt annat sätt när barnet finns med i bilden i en hotfull situation. Mamman blir betydligt mer aktiv i sitt försvar och attackerar den här predatorn snarare än att frysa, vilket hon tenderar att göra om inte ungen finns med i bilden. Och vi tänker att något motsvarande kan hända hos människor. Och så börjar jag kolla runt och ser en konstig man springa mot min pappa och han kollar bort. Jag försöker peka med huvudet fast han kollar inte bakåt. Så jag blir livrädd. Det som var hela tiden i huvudet är att jag tänker på att jag måste liksom försvara Mio. Även om jag vet att jag är i ett spel liksom, så blir det ändå den djuriska instinkten och rädslan som är att jag måste försvara. Då kan vi se här, när det kommer ett stimuli som presenteras här uppe så kan vi se att föräldern valde att klicka massa gånger med sin handkontroll troligtvis för att attackera tillbaks mot den här angriparen då. Och då kan vi också se att den här representerar då barnets handsvett. Vi kan också se hur pulsen har förändrats ganska mycket här direkt efter. Forskarna är i slutfasen av datainsamlingen och kommer sedan analysera resultatet för att se om deras hypotes håller. Blir föräldrar mer aktiva vid hot när de är tillsammans med sina barn? Varför forskar du på skräck och rädsla? Rädsla är en viktig del i många psykologiska problem. Hur kan vi förbättra livet för de människor som har en väldigt stark dysfunktionell rädsla i olika sammanhang?